Idag ska vi spela mer Mega Fun Obby. Så låt oss sätta igång. Nu kör vi här Mega Fun Obby, som jag tycker att vi inte har playat på länge på YouTube-kanalen. Så nu är det dags att göra det. Och se vad ni tycker. Oj. Checkpoint. Och det är det jag inte ska nu. I så fall blir det svårt. Elektronik. Ja, jag vet inte, men vi fortsätter hoppa. Och så är det. Men ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad ni vill att jag ska playa. Så kan jag playa det här spelet snart. Alltså det behöver inte vara ett spel i Roblox. Det behöver inte ens vara Roblox. Om ni vill. Jag kan göra en video när jag har en ny utstyrsel. Jag kan göra videos när jag byter utstyrsel och lite sånt. Ja. Vad som helst. Ni kan skriva om ni vill att jag ska göra mer challenges. Ni kan skriva så. Så gör jättegärna det i kommentarerna. Nedanför videon. Nu. Lite där. Vi hoppar lite där. Och vi hoppar lite där. Och vi hoppar lite där. Hoppar lite där. Woohoo! Check what up. Jag hoppas ni gillar den här videon. Sluta prenumerera. Av alla som har konton inte har konton ska kolla på min YouTube-kanal. För jag brinner i så här visningar, det är bra. Jag gillar mest visningar. Men så. Sen får ni jättegärna prenumerera sådär om ni vill det. Det skulle uppskattas jättemycket det också. Men då kör vi hopp Men hur ska det här gå? Jag undrar en sak. Skriv i kommentarerna. Kommer jag någon gång klara den här obbyn? Eller kommer jag aldrig klara den här obbyn?
Vad tror ni? Skriv i kommentarerna. Så ja. Ah, ja du. Hopp, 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 hopp
Hopp, hopp, hopp. Nej. Men varför är jag alltid så knäpp? Hopp, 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 oj. Hopp, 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 hopp. Jag verkar som hopp, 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 hopp. Hoppar upp och sitta, boom. Nu ska det gå. Det här går inte. Wow. Hoppa, hoppa. Aj. Wee, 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 wee. Oj, boom. Checkar bara inte. Eller checkar inte. Checkpoint, checkpoint. Och nu ska vi hoppa. Då, aj. Checkpoint, aj. Aj, oj. Där. Det går här. Hur? Upp, aj. Upp, upp. Aj. Den. Oj. Den. Då ska vi se vilken kommer näst. Den och den. Nej. Den. Sen den. Sen den. Så. Den. Också den. Den. Och klar. Haha. Hoppa, hoppa, hoppa.
Hur långt har jag egentligen kommit? Snart är jag på övervåningen av den här leveln. Eller typ levelbana. Så här. Vi kör 5 hinder till. Och sen slutar vi videon. 1. 2. 3. Nej, vänta. Det där var 3. Jag råkade ta fel. 3. Nej, det. Här var för svårt. 3. Och så 4. Checkpoint. Okej. Okay.